Emma. Sitt. Vad duktig tjejen är. Vackertass. Emma, vackertass. Vackertass. Ge mig, jag är duktig tjej. Vill du sitta fint? Sitt fint. Sitt fint. Sitt fint. Bra. Ligg. Ligg. Rulla runt. Rulla runt. Åh, vad duktig du är. Ligg. Och jag flickorna på lördag. Och jag flickorna på lördag hemma. Ligg. Hur trög. Ligg. Och jag flickorna på lördagarna. Vad gör de? Bra. Vad säger hon då? Duktig du är. Sessan, kan du med? Vackertass. Ja, duktig. Vackertass. Vackertass. Bra.